Kul att se att ni har tagit er hit idag på lunchseminariet. En hel del är säkert familjära med vårat format. Det är Impressviden, SPUF och Smartbild. Vi är ju innovationsprogram som finansierar forskning och innovation. Och det här lunchseminarierna så tar vi ett ämnesområde och tittar lite närmare på. Och idag är den viktiga pusselbiten för att få klimatneutralitet, och vi går vidare och tittar på klimatförbättrad betong. Så ett snabbt koll på vad vi har på programmet. Så har vi som Therese sa, 3 stycken talare ska berätta om 3 superintressanta projekt. Och sen har vi Katarina Malaga från RISE som berättar om vad de här resultaten innebär för sektorn och klimatförbättrande betong och sektorn generellt. Så med det så vill jag lämna över till Andres för att prata vidare om smart cement för nya övervakningssystem. Välkommen! I'm sorry first, as always, I always apologize that I have to speak English, but my Swedish is still not yet good enough to do it. So here, just a couple of words. So the Smart SEM, I've been presenting this a couple of times already, but this time I have a quite important update. The project has been started a couple of years ago. It was financed by Infra Sweden, Vinnova, Trafikverket, and then in the second part also by SPUF. The PhD student who did the whole project graduated fairly recently. It was in autumn last year. It's a Tanya at Boasiri. So she actually performed the whole research. About this Smart SEM. So of course it's related to sustainability. And if you look at the concrete structures and their sustainability, it's not only the material used, but it's also proper structural design, architectural design, and then of course the concrete mix design has to be done in a proper way. And if you try to, of course, reduce the amount of Portland cement and so on. But if you look at in the longer run, you also want to have those structures to last as long as possible. The longer it lasts, the more sustainable it will be. So then the monitoring comes into place. And as people who do monitoring know, there are many developments, including flying drones and so on. But the truth is then it's quite hard to monitor concrete because many of the deteriorations, they actually are initiated inside. And before they are visible on the outside, which can be spotted by the observer, by the drone or just the inspector, there could be quite a lot of deterioration happening inside of the concrete. So the monitoring of the internal part of the concrete is really important. And of course, there are some sensors you can put inside, but they are not working this well. So several years ago, we came out with a solution or idea to develop the concrete which would have the self-monitoring capability. And if you look at all sensors, they are quite often, mostly they are based on changes of electrical properties, where there's a conductivity of piezoelectric, piezoresistive changes, properties are changing because of several factors. And for all of them, you need to have some conductivity. And as all of you know for sure, concrete is a really good insulator. It conducts some electricity when it's wet, but otherwise it's perfectly insulating. So in order to make the concrete self-monitoring, we need to induce some conductive phases. And there are several variants you could use. There are steel fibers, carbon fibers, and so on. But the most effective way to do it is to use the nano-sized materials. And in this case, we went for carbon nanofibers. And of course, you can add them as a liquid, almost like a chemical admixtures, get it inside and get some properties which are suitable to make sort of monitoring. But there's always problem with the dispersion and many issues related to this are actually limiting full-scale application of those solutions. So we went for another solution. We went for we actually synthesized these carbon nanofibers directly on Portland cement. As you can see on this image on the left side, you have a normal pristine Portland cement, just regular. You could just get it from a Bygg Max or wherever and put it to the reactor, grow these carbon nanofibers on the surface, and then you receive the nano-modified Portland cement. So it's nothing else like a cement particles with attached carbon nanofibers.
And then interesting thing is if you use this cement to make a concrete mortar paste, you create a matrix which is very sensitive to loads, changes of temperature, chloride penetrations, you name it. So all these factors can change the properties. So of course you can use this cement to make structures, which would be, the whole structure would be smart, but we are not able to produce this much of this nano-modified cement at the moment. So we went for producing sensors. So this example of a sensor, which we are using at the moment. And in this case, it was enough to put 8 to 10 weight% of the smart cement to the mix. So you're replacing just 1/10 of the cement with the smart cement, and you can produce the sensor. And there's just also simple diagram how you can connect it, and how the actual sensor looks like in the right lower corner. So what you can measure strain, stress, you can measure humidity, temperature, you can detect crack formation also inside, outside, wherever the sensor is. You can determine the chloride penetration, and the latest also show that you can monitor vibrations as well. So for example, if you have a sensor in the bridge, you could monitor the number of cars passing using the sensor, which is in the concrete. It's super sensitive. The sensor is so sensitive, if you would put it in between your fingers and you just squeeze it just like this, you would have a change of electrical resistivity of the sensor. So it's really sensitive. And of course, you can regulate the sensitivity by adjusting the manufacturing process. Just one example of how big difference there is. So if you look at this figure, the straight lines, when you apply the compressive stress, so when there is no smart cement or just the 2-8% of the smart cement, there is no change. So there is no any sensing capability. But if you replace 8 to 10%, you get really huge change and very high sensitivity. This is just one example of the reaction of the cement of the sensor when you apply the compression load. So what are the benefits or the characteristic of the sensor? So one sensor can measure many parameters. And of course, it's good, but there's also a problem with this. It's highly sensitive. It's very easy to produce. You could basically buy a kitchen mixer in whatever shop and just make these mortars by yourself, having this one bag of a smart cement, and you can make sensors by yourself. Of course, you have to calibrate them later, but the production itself is very, very easy. And then you can, like I said, you can just cast the sensors, but you can also cast entire structures. And the good thing is that then you can make a tailor-made. So if you have a bridge which has certain concrete with certain mixed composition, you can repeat exactly the same composition to produce your sensor. So you can use the same cement, the same water cement ratio, same admixtures, and so the microstructure will be the same. So what it does is then the sensor will be deteriorating together with your surrounding concrete. So you don't have a problem like with metallic sensors. They afterwards, separating from it, or they are getting a corrosion or whatever is happening. It's never the same what's happening to a concrete, but in this case, the sensor is a part of your structure. It's going to be aging. So in real life, hopefully, it can last as long as the structure. I think I'm running out of time, but so this was what I used to present a couple of times already, also in Sweden in the past years. Like I said, the PhD student, she graduated last year, and at the end of the project, we managed to install the sensors. We finally managed to install the system on actual new bridge. And as far as I know, as far as we know, this is the first installation in the world using this type of sensors. The system looks like this. So there is a sensor, there's data collecting system. The idea is then the data can be collected in real time. They can be stored in the cloud. And in this case, we are using on-site power supply, but the next step, we are developing system which will be self-sufficient using solar and the wind energy. So it could be also installed on bridges which are in the middle of nowhere without a connection to the electricity. In this case, the sensors were installed in. I'm sorry, but I had this presentation re-recorded for other presentations, so I think it just switched on. Still, the information is the same. So I just go to this mode. You can see the presentation with all the frames, but just to make it short. So this was the first presentation in the world. We installed it in northern Sweden, close to Pajala.
And the system at the moment, it was powered by electricity from the net, but this year hopefully we install also some solar panels, so it should be independent system. And the sensors were installed different part of the element, and you can see on this picture it was in the middle, some on the edge. So the location of the sensor will determine what will be the predominating factor the sensor will be measuring. So if you want to measure the hydration heat, of course you would go for the central sensor, install somewhere in the middle of the element. If you want to go for strain stresses, you go for the place where there will be a predicted the highest stresses. And if you go for example, for chloride penetration or frost durability, you would go to the edge of the beam of the bridge. So this is what we did. And the installation was very simple. We didn't really have any problem with the contractors. And then these are the first results. So we're able to follow the hydration heat with the sensor. We had also a thermocouple, so it was quite well correlated. But we are collecting the data, and I hope in a couple of months, couple of years, we have more to compare with existing models. And I think that's all I have had. I'm sorry for this disturbance. I didn't know how to actually switch it on. No worries. Very good. Thank you very much, Andres. Your project is a very disruptive way of monitoring. How did you came up with it from the beginning, the projects? So the whole idea for the project started, actually for making a smart cement started in, I think, 2008 already, when I was back in Finland. And then we developed the material, we developed the method how to produce this nano cement, but actual research on application of this developing sensor was done in Sweden. And it was also coming from the fact that people who do monitoring, they always have problems with sensors which are dropping off, from the side of the bridge, and they don't really last very long. And so we wanted to create something which can last as long as the bridge, as the structure, and this is how it came up to this. And I think also the whole idea of smart concrete is very cool and very sustainable, because it's not only the monitoring, but you can also harvest energy. We have an ongoing project how to harvest energy from bridges because of using this technology as well. So there are many options. Yeah, thank you. We will come back and look at those projects later, I hope, in future seminars. Thank you very much. Thank you. Nästa presentation på listan kommer Scott och berätta om, och det handlar om IoT och byggdata för att komma vidare med klimatförbättrad betong. Jag lämnar över ordet till Scott. Välkommen. Okay, thank you for that introduction for this. I'm just going to start my timers here. So with you've heard the title, what it is for this project, what we started with. We had various partners, Hilbert Materials, Fiat, Cement Rocks, the IoT companies, Selsicom and Easy Systems, and later on, Nortec joined us for this project to help reference what we're doing. So the outline of this talk is going to be is just give you a verbal purpose of the project itself, and just high overview of some of the machine learning methods we used in this project to analyze the data we were gathering, and then a spin-off from a new project that has occurred from this. So this was first part was sponsored by Smart Build Environment with it, and this is the website they put up after I gave information for to make available to the public. So when we were at the very beginning of this, with the data for this, we started with actually this graph, what it is, to say, what machine learning techniques can we approach to the construction industry, specifically the environmentally friendly concrete, what it is, because the companies want to keep moving this forward, this environmental sustainable concrete to play a important role. So we had to actually say, what data you have? Is it in a raw format and it's unlabeled? Is it partially organized? Then we would have to define what it is, semi-supervised with it. And if it's all organized, then it's in supervised format with it. And as soon as we start being able to organize that, then we can start classifying what tools are out there and what would be relevant to the industry itself to take advantage of this analytical tools to gain insight and benefits they didn't have before. So that
figure now switched from what I showed previously to this one, where there's a lot more detail here with it. Whenever we sat down to look at the data that was gathered from the sensors itself for use. Most of the time we were working with supervised data, what it is, so that naturally fell into the support vector machine, SVM, or neural networks, of course. Linear and the Gaussian process were also used, and I'll show you some of that. Reinforced learning was also considered, which is a very handy when you have some structure, but some unstructuredity. So for an example, is if you have certain procedures, but the environment's very dynamic, what it is, you can adjust what you want for it. The other things we were considering is that, was it unsupervised for that? And this is a handy feature when you have a large number of features that you want to reduce with it. But we looked at it, but we were able to keep it organized. While I can't show you the recipes and explain where it is, this is actually a data source to give you some ideas with it. That's available to the public. And that, which is over 1,000 samples for it. So there's basically 8 inputs coming in and 1 output, what it is. So it's various possible ingredients for combination, and the strength could be used. So we use that as a taste space. And when we were taking a look at the models here, we found very quickly which one was the best for a particular situation here, which you can take a look at the number of errors that occurred, which was quite high with it. But if you look at this chart, you'll see random forest for the machine learning was the best. However, I mentioned to them, if we tweak the neural network models, which is multi-layer perception, you can get better results. So we stuck with that. Of course, there's other things you can consider on a support vector, LSTM for it for various reasons. Other things I would suggest for your innovation for moving these ideas in machine learning to play a role in construction for analyzing data with concrete is be aware that even when you have test models in here for using, sometimes the data goes off for a variety of reasons, whether the context mixture was not what you had in previously, sensor location, actually, weather forecasts, what it is, or the curing method it is. So it could, you might have to retrain your models for this. But even though what we didn't have to do that too much because of our data set, what it is, we also wanted to take in consideration is that if we know what the behavior is at this particular time, based on our historical data, one of the questions we did ask, what would it be in the future for this if we don't have a clear understanding what the predictability is, which is irrelevant when you're doing the machine. So what we did is what they call a Monte Carlo method. There's other methods of this, but this is the most useful one, where you take several random samples, what it is, a stochastic approach to gather what you need from here, which was useful to feed into the models for machine learning from that, which can benefit your models. The spin-off project, we also had afterwards this, because the previous one was just 1 year, and this one is a little bit longer, is that we wanted to evaluate more AI methods and see what tools we can take from what we understand and make it more useful for the construction to keep innovating and moving Sweden forward in the machine learning for the construction. So this one was several of the other partners carried on with me afterwards with it, with Hebrew Materials and PIAD. South Comes Swedrock, but also we formed RICE. We set up a collaboration with them to share some data because they have some tools, and then we have a reference group that's Thompson Cement. What we've encountered so far is that with the linear approach, it's very limited for us. What it is, it's useful. It does actually good where you can predict for the setup with it, but it's a precise measurement. So if you take T1, and you say at that particular time, it is exactly at C1 is the information, or T2, exactly C2 for this, which doesn't work in real life. So then I said, we have to put a form of adjustable for this, for the predict. So what I did is that I introduced Bayesian with it, where you can see here, by adjusting the linear line, what it is, so 1,000 iterations is the orange part, we're able to get other results. But the translucent, the yellow part, is that you're able to include unknown factors with it and to be able to adjust for this more accurately. So based off time and the heat we have for this, making it more realistic what was going on inside of a site and be able to predict and motivate things.
So what you conclude from this is that there's a lot more work to be done with it, and you have to lay out a plan for this. So when you get the data, make sure you clean it and organize it for the machine learning and fuse it together, analyze it. And when you're looking at it, realize you're creating a digital twin with this and the perception of this. Take the knowledge that's available to you from the other people in the product, iterate through it, and keep adjusting with it. And if you keep doing this with the machine learning techniques, you can actually lay out a digital roadmap for the business, for the actual construction industry with the cement. So I'm going to conclude there with it. And I want to say thank you very much for listening. And I hope you enjoyed this. We did, certainly. Thank you very much, Scott. And the development is happening so fast. How can we start implementing and developing at the same time? Because we always generate new data all the time. How to start implementing all the new findings? Well, the solution for that? There is actually to keep contact with the companies, with academias for communication would be relevant, because we are very familiar with the new ideas and what would help with the companies to implement it in. So a transfer of knowledge back and forth is a good way to be working with this. Yeah. And I can see that in your project you have many contractors interested. So yes, they are interested in what happened at the university. Absolutely. Yes. It's very beneficial. Yes. Great. Thank you very much. Fast forward to, vi ska titta vidare på klimatreducerad betong och miljöpåverkan i ett slutskede. Välkommen, Caroline. Hej, Caroline heter jag. Jag jobbar på NCC på Infrastructure inom teknik och hållbarhet, och jag och mina kollegor har tittat lite närmare på just sluthanteringen av betong och klimatreducerad betong. Som ni ska få lära er lite grann om idag. Vi ser hur jag kan komma vidare. Så där. Då ska vi se. Ja, alltså frågeställningen som vi har jobbat med i den här studien är ju att vi har ju en klimatomställning som vi är inne i just nu. Vi kommer få mycket mer klimatreducerad betong. Fler olika typer av tillsatsmaterial i betong, alltså en större variation av betongen som produktgrupp. Samtidigt som vi då behöver gå mot cirkularitet mer och mer. Vi måste lära oss att återanvända och återvinna de materialen som vi tar fram. Och vår frågeställning är ju att går det här ihop? Kan vi återanvända den betongen som vi framställer idag på ett miljömässigt säkert sätt? Den här frågeställningen kom från min före detta kollega Ellen som jobbade med markföroreningar och ofta stöter på föroreningar i mark som är orsakade av både askor, stenkolsaskor och även olika typer av slaggar. Så hon drog öronen åt sig och var nyfiken på hur kan vi veta att det här materialet är säkert? Så därför hoppade vi på frågan. Och vi har tittat från väldigt många olika håll. Vi har tittat på egentligen vad har vi för möjligheter att säkerställa att det här är ett bra material under hela betongens livscykel. Och det är väl vårt grundtänk här. Vi tittar lite närmare på varje del av livscykeln för att se hur får vi med oss det vi vet från råvaruframställningen genom byggskedet och driftskedet. Så att vi har med oss kunskapen om materialen hela vägen till sluthanteringen av materialet när det når slutet av sin livscykel och ska påbörja nästa livscykel. Och då kan vi titta på, vi kan använda olika verktyg för att säkerställa att det är ett bra material. Och verktygen ser lite olika ut i de här olika skedena. Så tittar vi på råvaruframställningen så är det ju framför allt de standarderna som finns som styr tillverkningen av bindemedel och betong som är
som är styrande helt enkelt för så som vi jobbar. Och nu kommer det också komma en ny standard för alternativa bindemedel såsom vulkaniska askor, kalcinerade leror och bioaskor. Och där har vi väl sett att du kan få med en hel del information för att du uppfyller de här standarderna. Men syftet med standarderna är ju inte att uppfylla någon typ av miljödata, utan att du ska ha en funktion, att du ska säkerställa funktionen på materialet. Så att miljöfrågan blir lite sekundär där. Så att vi kan inte säkerställa att det är bra för miljön i slutskedet bara genom att titta på standarden. Och kikar vi vidare på byggskedet, vad kan vi jag då som entreprenör på NCC, hur kan jag säkerställa att det som vi köper in är säkert, det vi får från materialleverantören? Vi får ju ett gäng och då köper vi in väldigt flera olika typer av betongrecept. Speciellt då när det gäller klimatreducerad betong, det är ju en del av grejen, att vi ska ha rätt material på rätt plats. Och det kräver ju att vi har olika material på rätt ställe, så att vi får väldigt många olika recept med väldigt många ingående råvaror helt enkelt. Och i det här skedet så går ju betongen från att vara egentligen olika kemiska produkter till att bli ett byggmaterial, vilket också då innebär att vi har olika lagkrav på oss, eller på leverantören och på mottagaren för vilken data som ska skickas med. Så att det kan vara svårt som entreprenör att få till sig all datan om innehållet i alla olika recepten. Jag ska prata lite vidare om det sen, men det är en stor puck så att säga. Så där behöver vi egentligen samarbeta och jobba med verktyg för att komma vidare. Digitala verktyg för spårning. För vad vi har för innehåll i betongen är egentligen en väldigt stor nyckelfaktor för att vi ska kunna veta vad vi jobbar med. Och det kan vi göra på väldigt olika sätt. Loggbok och bedömningar i byggvarubedömningen och bästa är ett verktyg. Men nackdelen med dem är att vi inte får en bedömning på varje recept. Utan oftast är det att vi har lite större produktgrupper där man inte kanske har heller gått in och spesat vilken ballast har vi, vad har vi för tillsatsmaterial. Utan det är oftast ganska generella bedömningar som också är oftast grundade på lite mer schabloniserade återvinningsscenarier. Där man kanske inte har hämtat så mycket data ifrån det sista användningsskedet, utan det är lite mer hypotetiska användningsområden för sista skedet. Så där har man en del att gå. Men GTIN är ju någonting som vi har fått mycket input ifrån materialleverantören också. Att det är ett bra sätt för tillverkarna att kunna tagga varje recept och få med information från tillverkningen hela vägen ut även till loggboken, eller om du har en digital tvilling, att där ryms du med mycket mer information än vad du kanske kan skicka med i en följesedel. Och den kan du också, du kan ju GTIN-tagga alla material i en 3D-modell så att du vet vart materialet är och vad det innehåller. Så det ser vi som en jättestor och viktig pusselbit för att i första skedet kunna få med sig informationen. Sen går vi vidare. Jag ska inte vara så långrandig på de sista delarna just i den här slidesen. Men när vi når slutet av betongens livscykel så behöver vi ha kvar med oss informationen från tidigare skeden och göra en plan för efterbehandling och hur materialet ska återanvändas och återvinnas. Här behöver vi oavsett egentligen, även om vi vet vad vi har för material, så behöver vi ofta göra en provtagning av materialet för att kunna bedöma huruvida det finns, när vi ska använda materialet till ett nytt användningsområde, om det finns några ytterligare risker. Och även yttre påverkan under driftskedet, som till exempel vart betongen har använts, hur den har andra material och produkter har varit i kontakt med den under livstiden. Och som jag var inne på, att göra riskanalys för det nya användningsområdet, där
den här betongkross i det här fallet är tänkt att användas. Och vanligen när vi tittar på krossad och återvunnen betong så använder vi det som fyllnadsmaterial i mark. Och då behöver man helt enkelt matcha innehållet i betongen mot det stället den ska återanvändas på. Och det här kan man göra på väldigt många olika sätt. Det största hindret här är att vi inte har några riktlinjer som är anpassade för återvunnen betong överhuvudtaget idag. Vi vet inte vad vi ska ta för prover utan man får ta analyspaket och använda som anpassade för förorenad mark eller för hantering av avfall och avfallsklassning helt enkelt. Och jämföra mot dem och då blir det upp till varje individ, alltså varje handläggare på tillsynsmyndighet att göra en egen bedömning för vad som är rimligt i det här fallet. Och det kan vara ett hinder för återvinningen skulle jag säga i många fall. Att man inte vill gå för långt så att säga eller göra fel. Så där behövs mycket tydligare riktlinjer och krav. Vi har också ut en liten fallstudie inom det här projektet där vi har tittat på faktiska betonganalysprover inom Västlänken etappen 102 centralen där vi både har klimatreducerad betong, vanlig betong men också återvunnen betong ifrån befintliga betongkonstruktioner som är gamla som har rivits som används som fyllnadsmaterial i projektet. Här har vi tittat på analysresultat ifrån den provtagningsplan som är befintliga provtagningsplanen som är då framtagen utifrån krav i miljödomen som finns från tillsynsmyndighet för användning av massor i mark och även jämfört med de kraven som mottagare av överskottsmassor har. Och de visar, utifrån dem så har man analyspaket som både ställer totalhaltsanalyser och lagtester på finkrossat material och delar ut analysresultat utifrån de parametrarna. Och som sagt så saknar vi ju riktlinjer och analyspaket som är speciellt framtagna för betong. Så att i det här fallet så har man jämfört dem för riktvärden för mark. Och då kan man sortera in, ofta är det jordmassor som man sorterar in som användbara i där det är mindre känslig markanvändning eller känslig markanvändning. Beroende på vilka som ska vistas i området där den här jorden eller massorna ska användas. Nu behöver vi ta de sista slutsatserna, Caroline. Ja, vad vi kan se är ju att slagginblandningen, vi har ganska hög procent, 36% slagg i de största proverna. De innebär i de här proverna ungefär liknande eller till och med bättre möjligheter för återvinning i mark som traditionell betong. Och de digitala verktygen är en stor möjliggörare för att vi ska få bättre spårning. Vi får information från tillverkare via GTIN och digitala följesedlar för varje recept och det förenklar otroligt mycket i planeringen och hanteringen. Men vi behöver bättre riktlinjer och analyspaket. De behöver vara anpassade för återvunnen betong som fyllnadsmaterial och de behöver också utökas så att vi kan få med alla variationer av de här betongsammansättningarna som kommer framöver. Så vi behöver mer studier och djupare studier på olika betongsammansättningar och delmaterial också för att kunna ta fram bättre riktlinjer och analyspaket. Tack Caroline. Vi hinner tyvärr ingen fråga där, men det kan bli någon på sluttampen. Nu har vi hört 3 väldigt intressanta, lovande studier som också har tagit oss vidare mot resan mot klimatneutral betong. Jag välkomnar Katarina Malaga för att reflektera över vad vi är och vad vi är på väg någonstans vad det gäller utvecklingen.
Tack så mycket. Katarina. Tack för förtroende att jag kan ju summera lite grann vad det som hände inom betongutveckling eller klimatförbättrad betong. Vi har ju hört 3 olika projekt som egentligen det här gemensamma nämnare är ju betong och vad är det vi kan göra med betongen. Det som jag kan ju säga bara inledningsvis är ju att utvecklingen av betongmaterialet har ju gått väldigt mycket framåt. Och för flera år sedan så fokuserar ju hela branschen och forskarvärlden på de här mekaniska och beständighetsfrågor. Så alla pratade ju tryck och fastighet och frosten och så vidare. Vi tittade ju också innan framförallt på Portlands cementbaserade ju cementen och betongen. Så att den forskningen har ju förändrats totalt. Och de senaste skulle jag säga 10, 5 och speciellt de här senaste 2 åren har ju handlat väldigt mycket om hållbarhetsfrågor. Och det är det som vi hör nu egentligen att vi har ju vänt egentligen den här hela utvecklingen. Så branschen har ju blivit otroligt mycket medveten. Men det som jag tänkte bara kommentera är ju om man tittar på den första presentationen är ju, vem skulle ju tänka sig att man skulle prata att cement och betong kan vara smart. Så att innan så var det ju en grå massa, men nu pratar vi om smarta material som man stoppar i och kan ju faktiskt också ju använda i betong som en stor sensor. Och det är ju, Andrei har ju visat det att man kan ju mäta nästan vad som helst om man har ju rätta förhållande. Det som kanske ju Andrei inte nämnt är ju visst att den utvecklingen går framåt och det finns ju massor med olika typer av material som man kan ju stoppa i betongen. Och det är ju inte omöjligt. Det är också nödvändigt att undersöka möjligheterna med de här nya materialen. Men jag tänkte bara att det finns ju en fråga som kanske i branschen kan ju svara, fråga sig är ju 8-10% av de här kol-nanofibrer. Det är priset för det första. Så jag kan inte tänka mig att det är så billigt i dagsläget. Det kan vara billigare i framtiden. Och sen hälsoeffekter, hur man hanterar de här materialen. Nano låter ju alltid så där att det flyger iväg när man börjar ju hantera det rent praktiskt. Så att man behöver ju faktiskt utbilda eller informera ju andra hur det fungerar i verkligheten. För att end of life, när vi har ju 8-10% av sammansättning av betong med nanomaterial som kan ju komma ut i atmosfären. Så det kan ju betyda ju en typ av fara och vi vill inte ha någon problematik som liknar ju den här asbestproblematiken. Så att nanomaterial är superintressanta, superviktiga. Bara vi hanterar dem rätt så tror jag att vi kan ju komma väldigt långt. Så att det är väldigt positivt. Sen det är väldigt mycket som handlar om datahantering och jag tycker det är ju äntligen någon som vågar ju visa att det går ju att hantera data. Vi behöver mycket mer data, vi behöver ju bättre system, bättre analysverktyg egentligen för att kunna prediktera framtiden. Och det har ju legat ju på enskilda företag. Så jag tycker att det är ju superintressant med det här studien från Linköping att vi kan ju hantera det visst med Monte Carlo-analyser och Bayesian statistik som är ju väldigt intressanta. Jag har faktiskt själv jobbat med det för länge sedan. Men det kräver ju bra kvalitet på data och jag tror att i framtiden behöver vi vara lite mer frikostiga med den egna data för att kunna ju prediktera det som kommer att hända framåt. Och det är ju framförallt, det handlar ju om den här klimatförbättrade betongen som kommer ju att ha helt annorlunda sammansättning i framtiden än idag. Så att den data som gäller ju bakåt behöver ju inte kanske vara den data som vi kommer att använda framåt. Så att vi behöver mer data som är lite mer aktuellt också. Men superintressant. Sen när det gäller ju det här NCC-caset med centralen i Göteborg så tycker jag det är superviktig aspekt när det gäller ju end of life eller recyclingfrågor, återanvändningsfrågor. Betong som vi har idag och vi pratar ju klimatförbättrad betong som har ju slag till exempel eller flygaska. Båda två
materialen är ju certifierade, så det är ju inte riktigt flygaska från andra förbränningsprocesser eller slag som kommer från andra processer. Så att vi måste vara medvetna. De materialen som vi stoppar i betongen idag, de är ju certifierade och de kommer ju inte att påverka ju miljön negativt idag, men som sagt, det är ju nya material utvecklas och den aspekten är superviktig. Så att jag skulle säga klimatförbättrad betong, det finns ju 4 nivåer för klimatsänkning, det vill säga koldioxidsänkning av det här avtrycket idag. Och det är ju Svensk Betong som har tagit fram en vägledning. Och den här 4:e steget egentligen visar ju att man kan ju sänka ju avtrycket med 40%. Men idag, enligt regelverket, så kan vi ju faktiskt sänka det upp till 65%. Bara vi vet hur vi ska göra. Men det som alla de projekten som visar är ju att vi kan ju gå från nanoskala till makroskala, och betongen är ju mycket spännande material. Det finns mycket som händer, och det är ju ett material som man inte har tänkt för länge sedan att det kan man forska på så mycket som vi gör idag. Och vi kommer att forska ännu mer på det. Så att vi har ju hört att Camilla nämnde ju de nya materialen som kommer in, vulkaniska askor eller andra material. Så att det är väldigt mycket som händer. Jag vet inte, jag kanske stannar här. Tusen tack Katarina. Jag ska lägga in referensen till Svensk Betong som du sa också. Ja, det stämmer. Mycket händer och vi har fyllt dagens program. Så jag vill bara tacka er så mycket och hoppas att vi ses igen. Och att ni hör av er med frågor och synpunkter och idéer till talarna ifall ni har dem. Och så vill jag tacka talarna och reflektören så jättemycket. Tusen tack för idag. Here